Det är Leo Krepper som står där och spelar gitarr. Och sen är det Magnus Krepper som står bredvid. Victor Adami. Hampus Adami. Vi har Lennart Simonsson här vid piano. Per Johansson, bas. Jocke Ekberg, trummor. John Högman, saxofon och lite onödigt snack. Men det har varit jättekul att få vara här. Jag är så glad och stolt och det är ett sant nöje att få jobba med den här fantastiska, ja, fantastiska trion. Jag har förmånen för att göra det ibland, fast den inte är i sådana här sammanhang. Ja, nöjet är helt och hållet på min sida. Pareva, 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 p